Ja, då ska vi testa Läkerol. Och den här Läkerolen heter Läkerol Cassis Sugarfree. Ni ser, Läkerol Cassis, för det finns ju Nocco som också heter Cassis. Och sen så har Fun Light haft Cassis för länge sedan också. Och sen After Eight har haft Cassis också. Ja, Cassis är ju då Svartavina, alltså det är inte bara Nocco. Det finns till och med Läkerol Cassis, ni ser. Där så att... Ja, så vi ska testa Läkerol Cassis. Så då kör vi. Och det här är inte lördagsgodis direkt. Det ser ut så här. Upp och ner är den typ. Kan visa. Väldigt fin. Och sen ska det bara låta smälta i munnen då. Det här ska smaka... Svarta vinbär och... Svarta vinbärssmak. Så att... Ja, då kör vi. Here go. Och sen låta bara smälta i munnen. Inte tugga, nu råkar jag tugga lite. Det här är lättare än godis. 5 av 5 får jag. Bara för det är Cassis. Två Läkerol Cassis. Såklart. 5 av 5 för det är den godaste Läkerol. Sen har jag smakat original också, men här är den godaste hittills då. Ja. Och så kan man bara suga, för jag råkar bita lite med den. Mest suga som jag gör. Men här, Läkerol Cassis, kan jag stort rekommendera. Jag suger på nu, den är väldigt god. Så jag säger stort ja till den här, den var väldigt god. Ja, men det var den Läkerol-videon. Kommentera om ni vill att jag ska testa mer Läkerol. Och vilken smak det ska ha nästa gång. Och jag är inte jättestor fan Läkerol. Men hittills så är denna godast, hittills. Bara bättre än extra tuggummi. Vattenmelon. Nej, det var den inte. Så åker jag tappen. Ja, inget trä ut i alla fall. Väldigt fint. Ja. Ja, men då får jag tacka för er som tittar på den här videon. Säger jag gilla och kommentera på Renumerer Spring från delar som ni alla säger. Ha det så bra. Ciao.